Men du, fin titel, sportdirektör. Vad är det jobbigaste med ditt jobb? Ja, det är titeln. Är det? Ja, den är ju. Är du först i landet med den titeln, eller? Ja, man ska vara först med någonting. Skiner i Karlstad sägs det, och det gör det även idag. Det är såklart Färjestads BK vi ska ha under lupp idag. Den här anrika, framgångsrika klubben genom tiderna som haft det lite svårt sista åren. Och framförallt ska vi gräva i, vad är familjen? Kör vi. Färjestad är verkligen en gigant inom hockeyn i Sverige. 9 SM-guld och massor av klassiska spelare i historien. Men nu var det 11 år sedan den segerrika klubben från Karlstad vann ett guld. Och när även den här säsongen gick trögt så bytte laget tränare och kallade in Thomas Mitell i båset. Men vilka knappar är det då som du tycker att du kan trycka på för att Färjestad ska bli det här laget, vinnande laget igen? Jag tycker nu på kort sikt så har vi pratat mycket om intensitet i spelet. Att vi får upp tempot, och det gäller ju på träningar också. Så det har varit mycket intensitet och kamp. Och sen tror jag utanför isen lite tydlighet och lite struktur. Både när det gäller off-ice-grejer men också det som spelarna ska utföra på isen. Så jag tror att det har vi lagt mycket fokus på nu, och det tror jag också över tid är ett vinnande koncept. Och sen blir ju såklart detaljerna mindre ju mer man jobbar med killarna, men jag tror att det är rätt väg att gå. Känner du press över att ta över Färjestad? Jag vet inte mer press än någon annanstans, tror jag inte. Jag tror att om det inte är 14 lag i SHL så är det väl i alla fall 10 som går för att vinna, ja. Så att jag tror inte det är så stor skillnad, men såklart vill vi vara i toppen och ge oss själva chansen att vinna så ofta det bara går. Jag har frågat de flesta, eller alla jag träffar här idag när jag är runt här och träffar Färjestad, det är ju familjen. Du skrattar direkt. Man pratar ju om det utanför, nu är du inne i det. Ja, man har ju hört det precis som du pratar om, men jag kan uppleva att det finns en sammanhållning och att det är en relativt liten ort kanske på ett sätt. Mycket intresse, så att mycket många människor har en historia ihop, vilket är bra tror jag ändå på lång sikt att det finns den gemenskapen och det bandet. Och sen är det väl viktigt att ta in lite nya influenser ibland också, för hockeyn går ju framåt som sagt, så att det tror jag är viktigt. Men jag tror det finns väl någon form av samhörighet och känsla här ändå, det får jag säga. En av Färjestads klassiska kämpar är Mattias Johansson, som spelade hela 17 säsonger i A-laget och fick vara med om att vinna 4 SM-guld, 1 VM-guld och få sin tröja upphissad i taket på arenan. Här har hamnat bredvid en gammal anrik, klassisk, hårt jobbande center, Färjestad BK, Mattias Johansson. Stämmer. 17 säsonger här bakom. Ja, på det samma rink. Arenan har det hänt lite med under de här åren, men ja, 17 är det. Ja. Hur kunde det bli så länge? När jag flyttade hit från Oskarshamn en gång i tiden, det var ju 90, så var ju Färjestad var mitt favoritlag när jag växte upp. Mm. Så valet när varför jag hamnade här blev ganska enkelt egentligen. Men sen har jag alltid trivts hur bra som helst. Det är klart att det under de här åren haft möjlighet att flytta härifrån. Och andra klubbar har ryckt någon gång i mig och sådär. Men jag kände aldrig att det var aktuellt. Jag trivdes bra. Hade alltid bra lag. Vi kunde vara med. Vi var med och högg nästan varje år i alla fall. Hade möjligheten att gå långt i slutspel och sånt där, så det såg jag ingen anledning att röra på mig faktiskt, utan det blev att jag var kvar. 4 SM-guld? Ja. Så en tröja i taket där?
Det är många minnen. Kan du plocka ut det? Vad är bästa minnet? När vi vann SM-guld 97 var ju rätt häftigt, för hade vi inte vunnit, klubben hade ju inte vunnit sedan 88 eller något sånt där. Så det var väl en folk längta. Det håller jag högt. Sen är det klart att när man får äran att hänga i taket här, så är det är också en stor grej. Kanske det som ändå är ett tecken på att man gjorde något bra här i alla fall. Av alla legendarer har faktiskt en nuvarande spelare flest matcher i klubbens historia. Per Åslund är definitivt en av de spelare som upplevt mest av klubben och kan beskriva myten om familjen Färjestad. Jag vet faktiskt inte, men det var väl, började för många år sedan. Liksom, det var inte den rulliansen som man spelade då, det var många stanna kvar och trivdes väldigt bra i klubben. Så det var där någonstans jag började tänka. Så du är en stor del av familjen nu, känner du det? Ja, men det är man ju, det tycker jag. Och det är jag jättestolt över också, varit här så länge. Men vad är det som gör då att du trivs så pass bra i Färjestad? Eftersom du har spelat nästan hela din seniorkarriär här, ett år i Tyskland. Ja, precis. Även när man kommer från Kiel, 2 mil utanför, så då såg man upp till Färjestad, man hejar Färjestad man liten. Och alla idoler man hade, man själv växte upp och spelade, de var ju här i Färjestad. Ja. Och då, så är det ju extremt kul att få spela med dem också och leva vidare. Mm. Du har varit med i Färjestad när ni har gått hur bra som helst. Du har också varit med när det gått lite sämre. Vad tycker ni att det är idag, Färjestad? Ja, vi har väl många steg kvar att ta tills vi är där vi vill vara. Jag tycker vi börjar bli någonting på spåret i alla fall nu, och vi ska göra en rejäl chans den sista tiden som är kvar. Det är väl... Vi tar steg för steg. När vi avslutar den här säsongen, vart har vi Färjestad då? Skyhöga favoriter inför. Mm. Men när vi avslutar, vart är ni då? Ja, vårt mål är ju alltid att spela så länge som möjligt och såklart vinna liksom. Vinna sista matchen. Men vi har lång väg dit. Men det är hela tiden vårt mål och det vi satsar på. Mm. När vi pratar veteraner i Färjestad så är eldsjälen Sture given. Efter 37 år i föreningen har han sett och upplevt det mesta. Här i korridoren har jag sprungit på Sture. 37 år i Färjestads tjänst. Stämmer va? Ja, stämmer. Ja. Vad har du haft för roller? Materialare. Ja. Hela tiden. I och med att äldste parken började 85. Då blev jag materialare för 77. Ja. Vi gick fram till att bli parkare sen då. 92, va? Man inte kommer ihåg fel. Men du, vad tror du du själv du betyder för Färjestad? Har du tänkt på det någon gång? Nej, det har jag inte tänkt på. Men om vi tänker på det nu då, vad tror du? Oj, ja... Jag tror nog i alla fall att Jocko Arto tycker att jag gör ett bra jobb. Det är väl antytt lite granna däröt i alla fall, så att de är nöjda. Skulle inte de vara där, så stod jag väl kanske inte här idag. Nej, precis. Nej. Men jag är helt säker på att du betyder, och alla andra eldsjälar betyder hur mycket som helst för Färjestads BK. Annars går det inte runt, så du får ta åt det här nu. Jaha, det gör jag när jag pratar med Jocko. Och jag är Wallin också. Då kommer ibland och säger att bra jobbat och sådana grejer. Då går det ju in. Ja, dags för utmaning här. Straffar mot stjärnskottet Dennis Hildeby. Är du bra på straffar eller? Ja, vete fan alltså. Jag tror jag känner till några gubbstraffar, så vi får se. Ja. Du ser lite nervös ut. Ja, jag är nervös. Lycka till. Tack, detsamma. Fan, vad stor du är. Ja, skrämmande va? Ja. Det är nog största sätt där i buren, men ja, men då kör vi! Oh! Vilken start, Dennis! Va? Du ser, det går inte. Vad händer? Fort i kameran, vet du. Alltså, det här är bland de bästa straffen jag har gjort i karriär. Vi bryter här, helt enkelt. Straff nummer 2. Nej. Det är min bästa vän. Jag har bara en variant.
utanför. Straff nummer 4. Den där väntar du. Jag hade du hela krysset uppe. Ja, men gubbhår där mellan benen. Nej, jag får gratulera. Ja. Men jag är ändå nöjd över mitt mål. Det var väldigt fint. Var det. Visst kändes det bra? Så du att du hade Linkans gubbe? Ja, jag har Linkans. Ja. Och exakt likadant. Jag gjorde var det? Fast ingen toadwag på det. Men. Nej. Lite blöspäcka. Jag är lite besviken på mig själv. Jag tror jag fick det för stor på mig för straffen. Sen la den utanför, det får man inte göra. Det är underbart. Nej, stort grattis Dennis. Tack. 20-årige målvakten Dennis Hildeby har tagit chansen i Färjestads A-lag under den här säsongen. Här har klubben en stor talang att satsa på för framtiden. Ja, men om du känner nu har du kommit upp från juniorserien upp till SHL. Vad är största skillnaden då, tycker du? Som målvakt? Alltid svårt att svara på den frågan. Jag vet riktigt inte. Alltså mitt jobb kommer alltid vara att bara stoppa pucken. Liksom. Så att det, sen tror jag nästan att det kan vara vissa matcher kan vara enklare i SHL. Det är väldigt strukturerat många matcher. Att det blir väldigt städat framför mål och så. Till skillnad från en J20-match som kan åka väldigt mycket fram och tillbaka. Ja. Hur ser du dig själv som målvakt? Vad är din styrka till exempel? Stor liksom. Jag täcker mycket. Jo, men det räcker inte på att vara stor. Ja. Då skulle vi haft många hockeymålvakter ute i världen. Ja, men jag brukar säga att jag ändå är liksom har en bra kroppskoordination och ändå är bra snabb trots min storlek liksom. Mm. Att jag inte har blivit en seg klump bara för att jag växt på mig lite. Ja. Hur känns Färjestad som klubb? Jättebra. Ja. Det är jättebra här de 1-2 åren jag har varit här. Tagit hand om mig skitbra. Ja. Det blir en liten familjekänsla liksom, över det. När den här säsongen gick som tyngst kallade Färjestad in en av sina legendarer, Rickard Wallin, som sportdirektör. Det är Wallin som ska få Färjestad att titta tillbaka till vinnarmentaliteten och samtidigt bygga klubben mot en framgångsrik framtid. Men du klev in mitt i säsongen som sportdirektör här. Vad första tiden var det som du tänkte det eller? Ja, hur tänkte jag? Nej, men det har varit ganska annorlunda tid tror jag för alla som jobbar i föreningar också med covid och allt sånt där. Det har varit en OS-säsong som helt plötsligt dök upp också mitt i det hela. Så jag vet inte riktigt hur vardagen ser ut ännu, men jag ska vara helt ärlig. Men var det inte väntat ändå att du skulle kliva in i den här rollen? Det kändes som att för 10 år sedan, det är klart, Rickard Wallin, han kommer ju bli sportchef, manager, klubbdirektör eller något inom klubben. Det känns som alla andra trodde det före mig då, så fall. Det var redan klart. Nej, men jag visste när jag slutade att jag kommer inte gå direkt in i en ledarposition. Det hade jag bestämt innan. Jag tycker att det var sunt att kliva ut ur byggnaden. Det är jag väldigt glad för när man kommer tillbaka in, att jag kände driven då att det är här jag vill vara. Jag tycker om att vara i den här föreningen och vara i den här hallen. Och jag tycker inte om att förlora, men jag tycker hellre om att förlora den här färgen än på något annat ställe. Så vinster och förluster var det som var skönt att slippa under en övergångsperiod, men det är samtidigt det som är skärmen. Så ja, jag har väl någonstans ändå haft den där känslan av att det hade varit kul att få testa och jobba med hockey på sidan om som ledare också. Vad tycker du själv att du kan bidra med då, som sportdirektör till Färjestad? Jag tycker att jag är ganska bra på att försöka se helheten. Jag försöker inte åka så mycket med i känslorna, utan är väl en ganska bra balans av, kanske inte du som har spelat med och mot mig tycker att jag är bra på. Du förstod förutfrågan. Ja, exakt. Jag hörde det själv, hur dumt det lät. Nej, men att kunna balansera det med lite mera strategi och lite mer nyanserade tankar så där, och haft en idé om hur hockey ska spelas och hur jag ville att det skulle vara för egen del när man spelar organisatoriskt och sådär. Sen ska man inte sitta och snacka om vad man ska göra innan man har gjort det, tycker jag. Så det är lite för tidigt att säga både vad jag har mina tankar och hoppas att det kan visa sig på lite sikt, men det är ju på lång sikt i så fall som man ser vad man kan göra för hockey.
Han har bara varit totalt 3 säsonger i Färjestad, men när laget behövde en ny kapten så föll valet på Linus Johansson. Han ska nu leda nya Färjestad in i nya framgångsperioder. Klubben ska vara med och utmana om SM-guldet varje säsong. Stora namn har ju burit SC i den här klubben. Så känner du någon slags press eller? Nej, inte press. Nu senaste åren så har det varit rätt flyktigt om man säger. Folk har fått lämna och folk har lämnat och det har bytts rätt flitigt. Så att det har väl inte varit riktigt den här kontinuiteten. Och även jag gjorde ju det mitt sista år i Färjestad när jag drog vidare till Ryssland en säsong. Så att, det har väl inte riktigt varit någon länge och det känns väl att man behöver få lite kontinuitet, speciellt i en kärngrupp i laget. Så att, ja. Så. Hur är det att spela i Färjestad en sån här säsong där förväntningarna är höga, det går inte riktigt som man tänkt sig. Alltså Karlstad, det är ju väldigt mycket hopp. Ja, det är ju det och det är väl det lite man, jag skulle inte säga att man kände på sig, men absolut inte. Men just att få den här stämpeln innan säsongen, att i år är det guld, i år ska vi till torget och hela den biten, så blir det ju rätt. Det kan ju bli lite anspänt och speciellt när lag, menar, inte smugit med, men på något sätt blir det ju det i värvningen. Jag menar, bara kolla på Luleå, fick hem Omark och många bra spelare och Växjö alltid bra spelare och Brå har värvat bra. Så att det har väl blivit en stor, stark stämpel på oss från början och många andra lag har kunnat smyga med lite, känner man ju just pressen. Ja. Men enligt dig då, vad tycker du att ni måste göra för att Färjestad igen ska bli ett stabilt topplag? Alltså, jag tycker Mittell sätter rätt bra ord på det ibland, att han vill just ha det här. Alltså att man jobbar hårt, men man jobbar rätt. Mm. Och det tycker jag ju att de som ligger topp 3 i serien just nu gör ju det varje match. Även om inte allt funkar för dem så jobbar de ju mer rätt, kan jag tycka. Och så blir det inte lika många chanser emot. Och så målvakten en bra dag och så får man en seger på grund av det. Så det är väl det att ha det här spelsystemet kanske utan pucken och kunna spela riktigt tråkigt om man inte har dagen som det glimrar och glittrar för. Jag förstår ju, när man kliver in i ett slutspel och man spelar i Färjestad så är det alltid man blickar mot guldet liksom. Men känslan i år när väl slutspel kommer, vad tror du? Alltså det jag känner nu är väl att just den här från starten i början på säsongen, som vi säger, och vi ser artiklarna och frågorna och allt är så bra hela tiden. Sen har ju vi skrivits ner, jag vet inte, det har väl varit på Sportblad på gången att nu vinner vi guld och nu åker vi ut och nu vinner vi guld och åker ut. Så att jag tror väl att vi kommer in lite mer som en underdog nog kanske, att folk har mött oss och kanske inte har tyckt att vi har haft den här hårda disciplinen och det är ju det jag tycker att vi har förändrat nu då, speciellt senaste matchen, att vi har varit med i matcherna och vi har tagit poäng och vi har vunnit och vi har förlorat någon match, men jag tycker vi har ett stabilare sätt att uppträda. Ja, då har vi fått lära oss vad familjen innebär och vad det står för, lite grann i alla fall, här hos Färjestads BK. Känsla har att en liten nystart här nu. Mittells in som head coach och Wallin som sportdirektör för att hitta det framgångsrika vinnande konceptet igen. Ja, och känslan är ändå, ja, det kommer nog bli som guld inom några år igen för Färjestad. I nästa avsnitt av Road to SHL. Det erbjöd mig idag. Ja. Om jag var redo för ett slutspel, sa du. Ja. Då sa jag på bänken, vad sa du då? Ja, givetvis. Den rollen jag såg. Ja, exakt. Betydelsen av att få tillbaka Ryan, det kan vi inte underskatta. Det var ju lite citat här uppe på vägen. Just det. Hårt jobb lönar sig alltid, lagom är sämst, men den klart bästa hittar ju där. Ja. Dagen du vaknar upp och är helt smärtfri, ja, då är du död. Ja, det tror jag. Det tror jag stämmer väldigt bra. Det stämmer. Jag är grymt imponerad liksom att du fortfarande håller den nivån du gör. Liksom, hur länge ska du spela? Nu har jag skrivit ett år till här nästa år. Så att det blir någon tårta nästa år också. That's a goal in any league there. In any league. But not in this competition? Not in the competition, no.